Vi heter Kajsa och Ali och under 1,5 år har vi byggt om den här skolbussen till vårt off-grid hem. Och nu är planen att vi ska resa jorden runt. Det här är en Mercedes-Benz Vario från 2001 som vi har döpt om till Sayara. Och nu ska ni få en full tour av vårt hem. Vi tänkte att vi skulle ge er en rundtur av vårt hem på jul. Så vi börjar i hallen. Då har vi en borste här så man kan borsta sina smutsiga fötter innan man går in i vår fantastiska hall. Det här kaklet köpte vi ifrån Etsy och det är handgjort kakel ifrån Mexiko. Det här är min favoritdetalj i hela bussen. Jag älskar det här. Här har vi vår skoförvaring, så att i denna lilla korgen så har vi alla våra skor, alla våra paraply och vi har lite reflexvästar och sånt som man behöver om det händer något på vägarna. Jag tänker att vi ska gå igenom alla lådor, alla fack vi har i den här bussen för att ni ska få alla juicy detaljer. Så vi börjar här. Det här är handskfacket i bussen. Och också bussens elcentral. Så här har vi lite säkringar. Vi har en ficklampa när vi ska göra lite kontroller på bussen. Eller om det händer någonting utanför eller så. Min plånbok ligger här. Och typ 20 miljarder glasögon. Och lite ansiktsmask och sånt. Vi har ju fått uppgradera våra körkort för att kunna få köra den här. Det är ju C1-kort på den så att den får ju väga 7,5 ton och just nu ligger vår vikt på 5,5 ton. Jag är ju väldigt spirituell av mig och tror väldigt mycket på energier och stenar och sådär. Så att i fören så har vi hängt 2 kristaller som ska skydda oss på vår resa. En rökkvarts och en bergskristall. Vi har också lite andra grejer här framme som olika blommor, lite kaktusar och sånt. Och allting sitter ju fast. För vi vill inte hålla på att plocka fram och plocka ner saker hela tiden. Så det sitter kvar när vi kör och sådär. Här har vi också all vår jackförvaring. Vi har ett förkläde till när man ska laga mat. Lite ryggsäckar och löpningsväst och sånt. Också vår tvättklädställning som vi ställer upp när vi har tvättat kläder. Och vi har också en bricka för när vi ska ha frukost uppe på altanen eller i sängen. Här är mitt säte. Ali brukar vara den som kör mest i vår buss för att jag redigerar videos och sådär på vägarna. Jag har en liten dryckeshållare där för när jag vill liksom dricka kaffe och lite sånt. Sen har jag också en korg här med alla mina grejer jag behöver när vi är ute och kör. En liten fläkt. Glasögon, en ficklampa för när jag behöver läsa, lite sladdar och lite sådana grejer. Jag pluggar ju rätt mycket när vi kör så jag har också mina skolgrejer här i. Bakom mitt säte så har vi vattendunkar. Vi har ju ingen vattenfiltrering eller något på vår vattentank så att vi köper ju dricksvatten. Men det är ju någonting vi ska installera senare i planen. Vi har också en brandsläck och sen har vi vårt vinställ. Vi har också gaslarmet sitter här bakom. Knappen till våra fina lampor i köket. Vi har lite plastväxter i den här bussen. Jag är väldigt anti plastväxter. Men det är som att vi ska åka till Arabiska halvön så måste vi göra oss av med våra växter innan vi lämnar Europa. Då valde vi att ha lite plastväxter. Här har vi också knapparna till våra spotlights i taket. Vi har en brandvarnare. Och vi har en termometer som mäter temperaturen och luftfuktigheten. Det sista vi har i hallen, det var en väldigt lång introduktion av hallen, men det är ett skåp här. Vi har våra badhanddukar och våra sängkläder i det här skåpet. Vi valde ju att bygga ett badrum i den här bussen för att vi bor ju i den här bussen på heltid, det är vårt enda hem och eftersom att vi ska resa jorden runt så ville vi ha alla bekvämligheter som finns i en lägenhet. Vi har ju valt att ha en separat toalett i den här bussen från Trelino. Så den separerar ju liksom kisset och bajset från varandra. Och sen använder den inga kemikalier och inget vatten. Så den är väldigt, väldigt miljövänlig. Vi är ju supernöjda med den här toaletten. Ja, verkligen. Jag älskar ju den här.
Nu kommer vi till själva borddelen. Det består av vårt superlånga kök. Jag tror det är typ 3 meter, va? Ja, det är det. Ja. Vi har ju en 120 liters färskvattentank och sen har vi 70 liter gråvatten, tror jag, va? Det stämmer. Ja. En liten juicepress för apelsinjuicen på morgonen. Kryddställ här med lite matchavisp på gasspis. Vi har 2 brännare. Vår meditationsplats på morgonen, lite rökelse, lite kristaller och lite oljor, lite ljus och sådär. Jag tänker att vi kan gå igenom alla de här förvaringarna. Vi har ju väldigt mycket korgar här uppe. Men eftersom att vi har bara bott här en vecka så är det väldigt kaosigt och oordning och lite sådär. Så don't judge. Den första lådan är full med, ska vi se här, batterier. Vårt hemlarm som vi inte installerat än. En skrapa till fönstren och lite sånt. Här är en annan super tung låda med solrosfrön och färg. Hur vet du att du är arab? Ja. I hylla så har vi en låda med kreatin, kollagen, alltså vitaminer, PVO, lite sånt. Vi älskar träning och hälsa väldigt mycket. I den här korgen är vårt porslin. Här är våra glas i alla fall. De får vara där inne. I nästa låda har vi, den här är lite ordning i alla fall. För här är lite ljus och lite rökelser och lite tändstickor och sånt. Det här är en till kaoslåda. Vi har kiwi, högtalare, tejp, matcha. Och det här är sista hyllan. Här är bara hygienartiklar. Tandborste, smink och tamponger och grejer som man behöver. Vi har ju en gigantisk taklucka som ger oss massa ljusinsläpp och ventilation. Här inne har vi alla våra köksgrejer. Jag är inte jättestolt över att öppna den här just lådan. För att det är värsta kaoset här. Vi har ju precis flyttat in, så ni fattar. Längre upp har vi lite kryddor, lite bestick, lite köksgrejer. Under den så har vi vår skafferier. Det är torra grejer liksom. Här inne har vi lite sopor, vi har gasflaska och vår airfryer som vi tar fram när vi använder den. Här inne har vi vår kylskåp. Ni kanske vill titta in vad vi har i kylskåpet. I de här 2 skåpen så är det mina kläder. Jag har inte jättemycket kläder. Jag tycker inte om att shoppa kläder. Så det här räcker väl för mig. Och här är det Kajsas kläder. Ja, det är stor skillnad mellan de 2 olika lådorna. Hon gillar kläder, jag gillar inte kläder. Så hon får de här. En supersmart grej som vi valde är en sån här bestickslåda typ. Där jag har hudvård jag använder dagligen, lite smycken och lite kristaller. Här sitter vi och äter och pluggar. Det är också ett klaffbord som Kajsa har skapat. Här kommer vi liksom kunna träna och köra yoga med bra med plats. I den här sittbänken så har vi vår fantastiska karta som vi skrabbar bort länder som vi har varit i. Vår dieselvärmarepanel, monitor där vi kan kolla hur mycket batteri kvar vi har i systemet. 2 ställbara hantlar, vår yogamatta och en grej för att köra magen. Och lite gummiband för att träna. Vi har även vår värmefilt som går på el om det skulle bli kyligt under natten. Här har vi en liten ljusslinga som vi myser med på kvällarna. Vi har också min journalingbok och lite tarotkort och lite andra böcker som man läser. Och ytterligare en liten plastväxt. Sista skåpen i bussen och här är vårt kaosskåp med elektronik. Det är här vi har alla liksom, här laddar vi alla kamerabatterier, vi har liksom alla sladdar och alla, ja det är värsta kaoset. Men i det här skåpet så har vi, lite skolböcker och sånt här. Det är en liten myslampa och vi har också lite sällskapsspel här. En Maxfan Airflex och dosan sitter här vid sidan så att man lätt ska kunna liksom trycka igång den om man är varm på nätterna eller på morgnarna så att det kommer in frisk luft över oss när vi ligger och sover.
Vi har även en nödhammare om det händer någonting, man behöver ta sig ut eller någonting, så bara kan hoppa ut genom fönstret. Vi har ju också en bakdörr här som fungerar som nödutgång, så man snabbt kan komma ut om det händer något. Men vi brukar också sitta här och dricka vårt morgonkaffe och titta ut på den fantastiska utsikten. Under sängen så har vi vår garage där vi har vattentanken. Vi har även vår elsystem. 2 batterier har vi tillsammans på 400 ampere-timmar. Vi har en dieselvärmare och 2 plastlådor som är fulla med mjölk. Här är vår älskade takterrass. Här kan vi sitta och äta frukost på morgnarna. Vi kan sitta och titta på solnedgången. Vi kan ha utebio. Och vi har även vår Starlink och våra 2 stycken solceller som är på 400 watt totalt. Tack för att ni ville komma in och ta en titt på vårt hem. Vi är just nu i Kroatien. Vi hoppas att ni vill följa med på den här fantastiska resan till Arabiska halvön. Glöm inte att prenumerera på kanalen så att ni inte missar vårt äventyr.